3, 2, 1, start. 10 minuter. Från nu. PvP börjar också om 10 minuter. Cool, let's go, let's go. Vi får inte fighta sen grann dess. Ja, jag har en plan, jag har en asplan. Vet du hur bra plan, vet du bra plan jag har den? Oskar in på suger. Det handlar om att få mat och plops. Ja, det är det. Det är typ det. Det är lull. Varför har det spånat träd som är i luften? I don't know. Jona har börjat suga. Ja, Jona. Var det till ditt himla försvar här då? Har du comeback? Har du kom? Har du comeback, Jona? Jag ska bugga sten, jag ska bugga sten. Ja, stick sen. Wow. Jag vill inte vara lite bussig. Vad jag tänker nu är alltså bara för att sno en kol. Oh jeez. What? Oh, var det en creeper? Oh. Jag bara hörde du, dig bara typ på panik. Vart tog de vägen? Vart tog de vägen? Jag hade ju fan, jag hade ju... Oh my god. Jag behöver mat. Jag tror inte, alltså jo, det är... Nej, jag hade en dålig idé nu. Jag tänkte säga att jag tror inte rustning är ideal, men jo. Om man ska slåss på dina pinnar så tror jag att det är ideal ändå. Oh! Jag har inte ens huggit ett sten. Oj. Oskar har taktik. Ja. Oskar har en ravin dock. Hittar en ravin. Men jag har också en ravin egentligen. Eller nej, jo det är nog en ravin. Jag är faktiskt ingen ravin. Jag ser järn, men det är precis utanför borden. Nej, du lagar jag mig. Hatar. Sluta. Du får inte lagga alltså, nu. Alltså, är du seriös? Allt som vi gjorde online typ askul. Jag har en jättebra teknik. Kan typ, alltså kan vatten. Om man sätter vatten på lavan kommer det bli typ alltså, men det kommer ju höjas det, sen. Det kommer bli obsidian fast det kommer bara höjas. Ja, det kommer jag sen igen. Vägen. Lägg lite safe. Den där. Den är huge. Okej, ingen så. Oh, skit. Jag tänkte här gick lite snitt. Vänta, vad har du för taktik? Jag ska bränna ner. Ska du stoppa lava med lava? Nej, jag ska bränna ner. Vad är din plan? Om ni kommer mot mig kommer jag bränna ner ihjäl. Det är min. Jona, hur långt är det kvar? Det vet jag inte exakt, men... Ja, men du... Kanske en, två minuter. Ah! Ja, jag har gjort en riktig tabbe nu. Jag har gjort en tabbe. Åh, oh, nej. Åh, oh, oh, nej. Nej, mitt vatten! Nej. Oh. Yes. Huge. Nej, jag alltså, Olli, du har så mycket grann. Åh, 10 sekunder. Åh, oh, nej. Ah! Är du seriös? Nej, men det står i chatten. Åh! Oh! Jag kommer dö. Nej, Olli. Åh! Det är verkligen här. Nej, min himla block kommer att brinna upp. Nej, jag tänkte inte på det. Hur ska jag få block här uppe? Vart är du? Nu sänker jag sig. Hur ska jag ta mig dit bort? Jag vet inte dock vart jag ska, du vet. Vart kommer den hamna? I mitten. Det är en fråga. Jag är i mitten. Men det är bra för dig. Men det är inte jag. Åh, oh, wow. jag kan bygga upp mig 80 block till. Så jag tror jag kommer. Jag måste gå för annars kommer jag aldrig in. Åh, oh, wow. Ja. Ja, alla block jag har i ett himla inventory. Ej! Oh. Ej! Ej! Jag klarar! Vart är ni? Nej, det kommer inte gå, Vart är ni? Det kommer inte gå. Ja, oh, jag ser det. Kom igen nu! Jag ska... Jag behöver röra mig. Är det Jonas som heter... Donde? Så, det här är taktik, kom igen, det här är taktik. Oskar, låt mig. Jag det här är taktik, Oskar, jag måste. Åh, oh, yes. Alltså det laggar jättemycket på mig. Rädda mig, let's go, kom igen nu! Jo! Ska vi du är ju himla järnarmer, what? Nej, Oliver, ta det inte upp. Kom hit, vi måste göra det tillsammans. Kom igen! Jag kommer inte ha till. Du bara är det pisk. Oliver, vad händer? Jag ser inte vart jag... Där är du ju inte! What? Du är bakom mig! Vart är du? Vart är jorden? Där! Jag hade inga boxen! Jag bäckte ända därifrån, jag är ut! Jag har kört taktik hela den här... Jag har kört taktik hela den här stunden. Ja, jag har inte... Vart kommer? Jag vet inte det nu alltså.
What? Be- någon kan stänga bara snö. Är du seriös? Är du seriös? Vet du Luna där? Det där var asnära. Nej, det var ju taktik. Jag har samlat ett, jag har två stackar. Är du seriös? Har du två stackar? Ja. Har du två stackar? Cobblestone generator. Ja, men oh, det kan jag också göra. Det kan jag också göra. Nej, nej, mitt vatten. Mitt vatten kom utanför borden precis. Yes. Nej. Let's go. Jonte, försvinn. Du får inte vara vid mig. Nej, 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 Jonte. Försvinn. Oh, nej. Oh, tack. Alltså, jag Olvers himla snöbollar. Lägg av. Vad gjorde jag nu? Nej, det är inte, det är typ inte värt tycker jag. Jo, här. Ett block. Alltså, jag kommer inte ha tillräckligt med block. Vänta, funkar det? Oskar, Oskar, gör inget, Oskar. Jag är ju pris för den här. Ja, inte vet block har jag. Jo, jo, jo. Kolla, jo. Oh. Jona, jag behöver ja, dig. Jag har sån kraft, jag kan bara skjuta ner ja. Snöbollar. Det känns jobbigt. Har inte jag någonting man kan skjuta? Jonte, stick! Oh. Åh, oh, han är på väg. Jag skaffar ingen roll, jag skaffar en jävla är det klart? Vad håller du på med? Visst, jag så. Wow. Nej, bara utan att du kommer mörda mig. Absolut. Vad är det? Oliver, Oliver, skjut snöboll på Jonte. Ja, ja, Oliver, snälla, snälla, Oliver. Oliver, kör! Snabbt! Snabbt, vänta! Alltså, snöbollar funkar inte i 16. Nej, det är det jag tänker, det funkar inte. Jag... Vänta, funkar inte? Nej, det var bara en sikning. Det var till lavan, den är typ här alltså. Vänta, är ni seriösa? Det funkar inte. Oh, wow. Det funkar vänta, säkert det nu, bara... det funkar säkert nu. Det här var, Jonte, det här är life changing för mig alltså. Ska du ner där, Jonte? Alltså, jag måste ju typ döda Oliver. Jag va? Behöver bara block. Vad jag ja, men annars spinner ju du. Ah, nej. Oskar, droppa på honom och putta i han i lava. Oh, wow. Men, tror du det går eller? Ja! Vad skulle det inte gå? Oh. Alltså grejen är, funkar snöbollar för riktigt? Jag vet ju inte. Åh! Åh! Vad var det? Åh nej, jag ska dö! Jag måste göra det så faktiskt. Oh my god. Det går inte. Vad gör du Jonte? Det funkar inte, det funkar inte ändå. Åh, du är vd. Du är åh nej, du har jävla järnarmer och sådär. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Jona, Jona. Kommer att brinna upp. Vad sa du? Din pelare är gjord av trä. Ja, men ta det lugnt. Det är lugnt. Nej, vänta, du är armor gjord av det. Alltså! Det är lugnt. Åh, oh, du är här! Genet, jag vågar tappa ner, för jag vill inte ta för kval damage. Jag vill inte ta för kval damage. Vad är det för taktik? Vad är det för taktik? Sätt muggen då. Jona. Jona, du måste. Han. Jona, kolla på han. Åh, oh, nej. Jona. Ja. Jona. Ja, jag är här. Nej, Jona. Åh, vänta, hur mycket block har du, eller? Oh! Lever dig! Åh! Oh! Oh! Jag lever! Men! Lever, nej! Nej! Vattnet försvinner! Nej! Nej! Åh! Oh! Åh, oh, vattnet! Nej! Jag... Vänta! Åh, oh, jag har nej. Vatten! Hur ska Oliver överleva här? Jag har vatten kvar! Yes! Nej! Du måste ta en simla vatten. Ah! Nej, va? Oh. Jag hatar det här, kom igen! Mitt vatten laggar sönder alltså. Oh, bort med dig! Åh, oh. Oh, vattnet! Ja, oh, jag kan inte ta det! Jag kan inte ta det, om jag hoppar ner där så blir jag mördad av honom. Ah! Där! Yuni's on the run, Yuni's on the run. Åh, oh, nej. Varför bytte du precis position med därför honom? Att jag har inga himla block kvar. Jona, lavan är 3. 2. 0. Åh, åh, åh. Vänta. Jävla. Nej, jag kommer drunkna. Nej, jag kommer drunkna. Ja. Det var ju där jag gick förut. Men vad, vänta, var det inte obsidian helt och hållet? Ska testa. Nej, det funkar inte. Jag har något att kika. Åh, nej.
Oliver, det är varför plan. Utsatte jag mig för det där? Nej, nej. Varför utsatte jag? Du bara hoppade. Jag trodde inte jag hade tillräckligt med block. Hatar här. Alltså Oliver kommer alltid vara över dig. Ja, jag vet. Eller det om du kan speedbridgea snabbare än han. Alltså Jonna, du är... Jonna har inte styr. Jag kan ju åka in i F5-spel. Med spaden. What? Nej! Ja! Åh!